Hej allihop, och innan den här videon börjar så vill jag bara säga att prenumerera på min kanal om du är ny och återför. Snälla, gör det nu. Det vore så snällt, för att jag har stått stilla väldigt länge nu med mina prenumeranter. Och det är ganska bajs. Jag vill öka liksom, så get it up there. Alltså jag vill nå 20 000 snart, så snälla prenumerera på min kanal. Det vore så snällt. Fortsätt kolla på videon om du ser den, och ja! Sa du kan? Nej, jag ser inte. Säg det igen! Säg det då! Alla tror att jag är så här jätteblyg och aldrig säger någonting, men det är bara för att vi kan. Men det blir lite så. Alltså du sitter ju i ett rum med mig och en apparat och du bara... Alltså ja, där pratar du över mig. Det gör jag verkligen också, men då pratar du över mig tillbaka. Fast det gör du inte nu. Ja. Du kan prata med mig. Go for it. Hej! För det som inte vet det, så har jag skaffat en sån här, ett ljus. Jag tror jag har sagt det i några videos som jag kommer lägga ut innan den här. Men i alla fall, ljuset är jävligt starkt på den. Vänta, okej. Okay. Den här är kanske ja. Trä. Eller, nej, inte nej. Den här. Okej, okay, vi måste börja ha ett intro tillsammans när vi gör videos. För att jag har ju mitt egna. När det är bara jag. Och då säger jag liksom, hej allihop och välkomna tillbaka. Men, nej, men... Gud! Ah! Nej, det ska vi inte ha. Alltså, kan vi dö? Nej, men alltså jag tycker att vi, varje gång vi gör videos tillsammans borde du säga hej. Hur skrattar du? Jag har sagt hej. Hej allihop och välkommen till en ny video på min kanal. Det är inte din kanal då. Så du kan säga Heddas kanal. Nej. Vi tänkte köra då att vi reagerar på trender. För att som ni kanske vet, jag vet inte vilka som kommer kolla på det här. Men jag har ju en privat Instagram åt er. Följ den. Där lägger jag ut massa grejer när det kommer till mina videos, när det kommer till mitt liv. Allt, alltså ni får så mycket inside information, alltså ja. Och jag försöker liksom connecta mer med er på den Instagramen, för att jag känner att de som följer den är de som verkligen bryr sig om mig. Nej, men alltså det var lite fult sagt. Men alltså jag menar bara, jag känner bara att de som följer den har jag en djupare connection med, för att de ser mer av mig. Jag vill inte göra mer. Okej, okay. Så i alla fall så la jag ut på den och frågade vad ni vill se på videos. Och jättemånga sa reagera på trender. Så jag la ut trender. Period. I alla fall så la jag ut och frågade, kan ni skicka in trender då, eftersom ni vill ha en sån video. Och alltså, wohohoho, jag fick jävligt många i alla fall. Så jag tänkte börja med den första här, som är pastellfärger. Vad tycker är du? Är det en trend? Ja. Ja. Typ som min tröja, det är typ pastellfärger. Nej, det är typ mer neon. Men ändå, det är typ en blandning, pastell och... Du vet såhär ljusa färger. Jag vet, men ja. Det är fint, men pastellfärger är ju liksom inte en trend. Det kan man ju säga om alla färger, liksom ja. Gul. Men alltså det har ju varit speciellt mycket nu på senaste tiden. Typ på tie-dye och sånt. Okej, okay, alltså jag tycker det är fint, men jag tycker det är lite barnsligt liksom. Nej, alltså håll käft. Jag tycker det. Okej, okay, men jag tycker inte det. Jag tycker det är alltså det finaste vi har i världen. Okej, okay, någon skrev lockar på killar. Det är ju inte en trend, det är ingen som lockar sitt hår. Nej, men alltså det här är ju inte liksom bara trender då. Det är bara, eller jo, okay. Det är några som lockar sitt hår. Om du har sett på TikTok, okay, killar typ köper såna här mini-plattungar. Jag tycker inte det. Jag tycker det är jättesött. Ja. Jag vill det. Men alltså grejen är så här, jag har ingen typ på killar, så egentligen så gillar jag allt på killar. Alltså det är ingenting så här specifikt. Färga luggen slash slingor i annan färg som vanlig håret. Jag tycker det är jävligt snyggt. Om de har svart hår. Eller brunt. Vänta, vad menar du? Sånt som du inte vill att jag skulle göra. Du behöver inte säga mer. Alltså, nej! Fucking fult. Varför? Alltså jag fattar inte varför du hatar det så mycket. Kan jag bara en sån och alltså, hater? Jag har sagt ett ting till Ireland, jag gör typ inte ens varför? Det. Men jag bara, har du det då? Den här tjejen är dubbelmoral. Alltså nej. Den här tjejen är så dubbelmoral med allt i livet. Den här tjejen... She really thought she did something, so everybody, let's give her a round of applause. Hon skrev orrebyxor. Nej, alltså jag är trött på dem. Du ville ha det till din födelsedag? Nej, till jul! Det var ja, men jag är trött på dem nu. För det är bara såhär... Men alltså jag fattar inte vad liksom orrebyxor är. Är det såna där... Bootcut, tror jag. Är det bara... För att förr i tiden så var det liksom ett visst mönster som var orrebyxor. Men nu tror jag bara man räknar alla orrebyxor som bootcut mjukis. Ja, eller inte bara jeans. Bootcut. Nej, inte mjukis. Nej. Nej, inte jeans. Nej. Men jag är ganska trött på bootcut och den. Nej, jag älskar bootcut. Nej! Nej. Nästa grej någon skrev är acne mössor. Du vet vad jag menar.
Nej. Kan du komma lite närmare mig? Fan, det ser ut som du fucking hatar mig. Vad är äknemössor? Nej, inte äkne. Jag menar akne. Vet du vad jag menar? Du har väl sett dem? Äkne! Alltså liksom finnar på huvudet. Du vet, alla har ju literally en sån. Fula. Grejen är, jag tyckte de var snygga tills jag såg att alla hade dem. För att alltså jag är såhär vad säger man? Säger man det? Jag är det, det är inte du obviously, du färgar ditt hår. Nej, jag menar, alltså jag är en sån person som, det här, alltså jag hatar att vara en sån person. För att liksom, jag tror inte att jag är speciell eller någonting på grund av det här. Men, om någonting blir väldigt mainstream, så automatiskt gillar jag det inte. Ja. För att jag vill sticka ut, jag kan erkänna det, jag vill sticka ut, jag hatar. Ja, att jag med. Folk, till exempel när folk härmar mig med någonting, typ köper samma tröja som mig. Eller, alltså när det är folk jag känner. Förstår ni? Jag tycker bara att det är så jobbigt. Nej, alltså jag bara tycker om att ha min egna stil och vill helst inte att någon ska härma det. Ja, det har hon ju idag. Ja, alltså jag försökte bli en e-girl idag liksom, så ja. Okej, någon skrev fila chunky sneakers. Och där är jag guilty. Det är du med. Vi har båda haft det. Jag tycker det är typ. Jag köpte mitt första par i... Det är okej, men jag gillar inte så här fila-märket som är så stort. Nej, alltså jag köpte mitt första par i 2018, innan jag åkte till USA, i Göteborg, jag minns det så väl. De var jävligt fucking dyra, de kostade typ 1800, för jag köpte inte de här vita, jag köpte såna här med liksom fluffigt tyg på utsidan. Jag vet inte vad det heter, men i alla fall så var de typ såhär mintgröna. Och jag, alltså jag älskade dem överallt, för att man blev så här lång, man såg fräsch ut, alltså det var bara nice. Och sen plötsligt så... Det blev en meme. Såg man dem fan överallt, alltså på allas jävla ben. Och då blev det så här. What the fuck? Och sen kom buffalos. Och då var då typ alla bara, ew, feel like, typ cheaper version of buffalos. Och sen blev buffalo typ också en meme och typ alla hatar buffalo nu för att typ alla fucking klädmärken började sälja skor som liknade buffalos så man såg inte vilka som var äkta och inte. Och då var det så här, nej alltså det bara dog. Alltså ingen gillar dem nu längre. Men i alla fall, jag tycker inte om dem nu längre, men jag gjorde det i en period. Alltså det var det enda jag gick med i USA också. Någon skrev Axel kort hår på tjejer. Jag tycker det kan vara snyggt och det kan vara jävligt fult. Som med all typ, alltså det beror på personen skulle jag säga. Jag vet inte varför, men jag tycker det är fint på smala tjejer. Och det är bara min opinion. Ja, för om man är tjockare så typ behöver man inte hår som kan täcka. Nej, absolut inte, men alltså jag vet inte, det är bara så här, jag tycker det passar bäst på smala tjejer. Fast det är inte för att liksom bodyshama eller någonting sånt, alltså så här. Herregud, döda mig inte nu. Då kommer du aldrig klippa axelkort. Aldrig i mitt liv. För att jag skulle inte kunna pull it off, jag har inte kroppen för det. Jag tror att man måste ha en tränad kropp för att pull it off. Det är bara... Victoria's Secret eller liksom. Ja. Alltså ärligt. Någon skrev sotarmössa som vissa killar har, tycker det är ett orimligt plagg. Lol, sorry alla som diggar det. Vad fan är det? Jag tror jag vet, men jag är inte säker. Om det är det jag tror det är, så nej tack. Det var ute med valmössa. Du vet vem som har det här. Jag trodde inte det var det här när jag sökte på det. Men alltså jag tycker bara att det är en mössa. Jag har faktiskt ingen anledning till att hata det liksom. Hur många variationer kan man göra av mössor liksom? Man kan ju inte hata på alla mössorna bara för att de blir mainstream ändå. För att, hur fan ska man göra mössor? Jag har aldrig sett någon med den här då. Du har inte sett någon med den här? Nej, men mössor, det är ingen som går med det här i alla fall. Mössor nej, alla går med keps, men det är ju för att vi bor på bondelandet då. Ja, men ändå. Alltså, jag vet inte om jag kommer ihåg mössor är snyggt. När jag fucking gick i typ trean, jag var så ful med mössa. För att, jag alltså... Med. Alltså literally, mitt huvud bara passar inte med mössor, okej? Okay? Jag har bara låtit mig säga det, alltså jag har aldrig liksom ägt en mössa och gått ut med någon känd, yes. Aldrig i mitt liv, jag har alltid haft sådana här perfekta grejer. Och alla är såhär cute med mössor, jag behövde också ha sådana här. Ja, du vet såhär, vad heter de? Ögonfall. Ja, sådana. Jag kommer ihåg, alltså min lärare literally fucking tvingade mig typ trean och bara, du måste ha en mössa, du kommer frysa av dina öron, du måste ha en. Säg till din mamma, du måste ha en. Jag bara, jag vill inte fucking ha en. Men jag ingen använder ens mössor för att liksom trycka i öronen. Nej, men back then så var vi tvungna av fucking... Hon bara, du måste ha en mössa. Och jag älskade den här läraren, så vad skulle jag göra? Jag skulle inte säga emot henne liksom. Så... Nej, better not. Yeah. Okej, okay, någon skrev att ha skosnören som bälte. Nej. Absolutely not. Nej. Jo, alltså jag tycker inte det är så fult. Det beror på liksom vilken färg. För du gillar ju allt. Nej, för du det gör jag inte.
Det är ju inte, det är bara för att jag inte bara hatar på någonting bara för att någon har gjort det. Ja. Och försöker sticka ut. För att jag tycker det är coolt när folk liksom gör någonting annorlunda. Alltså så här, det beror på vilken färg för det första. Skosnören som är beige och vita, det kan funka. Någonting annat, nej. Att ha cardigans med knappar som man bara knäpper vid brösten, if you know what I mean. Okay. Det tycker jag är snyggt. Beroende på cardigan såklart. Nej. Hatar du allt? Du säger att jag älskar allt, men du är inte ens på allt. Du har sagt nej till allt. Du gillar inte ens killar med lockigt hår. Alltså så här, du är så okej, okay, men... Du sitter med en ful jävla såhär stickad glittrig tröja och bara hej, jag hatar allt! Nej, alltså jag tycker att det kan vara fint. Yeah. Men jag tycker det är snyggare med cardigan som man har knäppt ner ända ner och så har man liksom ett linne under. Det tycker jag är fint. Och den är lite såhär oversized, ni vet. Någon skrev ortenstil. And here I'm about to go off. Nej då. Men alltså, hatar att orten har liksom tagit över Fila, Adidas, Nike. Alltså jag blir typ rädd för att ha Nike-skor ens. Alltså det är såhär orten, orten. Varför gillar du inte orten? Hatar orten. Förlåt om men jag har orten för det. Nej. Kaja lyssnar ju på ortenmusik. Nej, det gör jag inte. Då och då. Nej. Jag har hört dig lyssna på ortenmusik. Nej. Jag hatar också orten. Jag bara skojade. Och det är inte så här för att liksom det ska vara populärt att hata orten. Det tycker jag inte. Jag bryr mig inte egentligen. Nej, inte heller. Men jag gillar. Alltså grejen är så här, jag är bara typ. Jag är inte rädd för dem. Eller någonting. Jag lyssnar bara på ortenmusik. Men jag typ så här. Du vet när man går förbi ett gäng orten i stan typ. Man bara, alltså man bara så här blir lite så här. Jag tycker helt enkelt inte stilen är fin. Jag tycker inte deras hårklipp. Men de är bara så här kaxiga. Inom den alltså, med det här att göra. Okej, okay, ja, så här är det. Det stil vi skulle reagera på. Ja, men alltså jag tycker inte att ortenkillar som är utlänningar, de kan ändå dress sometimes. Men svenska ortenkillar är det fucking värsta. Jag vet och inte. Och fake märkeskläder. Speciellt alltså, jättefake. Ja, oh my god. Typ fake Gucci caps och sånt där. Alltså jag har spyr på det. På riktigt. Alltså en av mina vänner hade en kille en gång i tiden, inte nu längre, men han hade så här, allt var fake Gucci, han gick runt och liksom flexade och det var så här. Nej. De rutiga jackorna som alla Stockholmstjejer har. PS, du är bäst, så jäkla rolig. Love you so much girl. Och alltså jag tyckte de var söta när jag såg dem för första gången och sen nu, alltså jag mår illa. Jag är inte ens bara. Du vet. De där liksom rutiga, vita, blåa, vänta då. Såna. Typ. Alltså jag vet inte exakt såna, men typ såna här, du vet. Typ aldrig sett det, men... Du skojar! Du skojar att du inte har sett det. Du var skulle jag ha sett hela det? Hela TikTok, hela Instagram, alla flöden i fucking alla sociala medier har de här jackorna. Tycker de är grymt tråkiga. Fast som sagt, jag tyckte de var söta i början så jag kan inte judga för att någon har köpt dem och sen tycker alla att de är söta. Alltså såhär, hade jag haft pengar på tiden då jag såg jackan första gången och tyckte att den var söt så hade jag antagligen köpt den. Förstår ni? Så jag kan inte hata på att någon går med dem. För alltså när du har köpt en jacka vill du ändå använda den. Även fast den är mainstream. Det är inte så att du bara slänger den för att alla andra har den liksom. Ja. Mittbena var det någon som skrev. På killar tänker jag då. För att tjejer har ju fan mittbena typ alltid. Eller i många fall. Jag tycker att det är väl det snyggaste. På killar. Jag kan, eller det beror på, alltså såhär. Om du har lockigt hår så vill jag helst att det liksom är såhär, nu är det såhär fluffigt typ bakåt. Alltså jag är jättedålig på att beskriva någonting med killar för att jag har ju ingen typ som sagt. Så det är såhär, whatever goes. Jag tycker att inte close. Brunt hår och mittbena är snyggt. Jo. Nej. Någon skrev second hand. Det beror helt på, för att det finns inga second hand affärer som jag hittat i Sverige liksom. Inte för att jag har gått i så många, men jag har inte, alltså varje gång jag har varit second hand i Sverige så har jag aldrig hittat någonting jag gillar och skulle kunna gå med. Är det typ vad TJ Maxx? Nej. Nej, eller second hand är när liksom någon har använt något och sånt. Det är thrift typ. Thrifting, ja. Det har jag typ aldrig gjort. Nej, du har inte gjort det. Men alltså när jag bodde i USA så var jag på en affär. Om ni någonsin åker till USA, kolla upp om staten ni åker till har den här affären. Eller liksom stället ni åker till. Buffalo Exchange, alltså den har så mycket fint. Alltså jag lovar det, det tar lite tid att liksom hitta bra saker. Men de har verkligen mycket fina grejer alltså. Och det är faktiskt, alltså det är inte så dyrt för att vara så här bra second hand. Och de har liksom ringar och allt möjligt, alltså smycken och solglasögon, väskor, allt. Pyjamasbyxor var någon som skrev. Och jag antar att du menar på liksom killar. Vad tycker du? Ja. Tycker ingenting?
Nej, inte heller. Alltså så här, det är väl gulligt liksom. Jag tycker om killar mjukis och sånt där, och det är liksom samma. Det är inte jag. Alltså nu jag går kan, mjukis vet man kan sånt. Se deras rum. Deras package, alltså jag gillar det. Alltså så här, du är så alltså, jag vet inte varför, men jag gillar, alltså förr gillar jag alltid spinkiga killar, nu gillar jag typ tjockare killar, och när jag ser deras typ gillar du också spinkiga killar, men nu är det så här, jag gillar typ tjocka. Nej. Inte tjocka, men så här mer på den tjocka sidan. Mm, nej. Fast jag gillar skinny boys också. Jag gillar alla, men nu för tiden så är det så här, nej, jag måste tänka på mig. Alltså så här, när jag ligger bredvid en spinky boy, vad är jag då? Men då blir jag en feta, det går inte. Jag skulle bara säga att jag gillade killrumpor, men jag gillar, för det hade ingen. Jag sa det igår, vi kollade på Ex on the Beach och det var typ en kille som hoppade på en sån här madrass i poolen. Och jag bara, alltså jag gillar killrumpor. Och jag bara, ja, det där jag bara säga det till mjukisgrejen. Aha. Ja, alltså jag tycker att de blir finare i mjukis liksom, än att gå i jeans. Jag gillar inte jeans. Ja men alltså, jo. Different taste. Det är najsigare om killar går runt och är bekväma. Alltså jag tänker på deras. Det gillar inte jag. Jag tycker mer om tjejer. Ja, Balenciaga. Nej, alltså, jag vet inte. Men jag tänkte visa dig. Alltså okej, okay, så för Kaja som inte vet och för er andra som inte vet. Så är Balenciaga liksom ett väldigt dyrt märke. Ja. Skorna kostar ju liksom 8-9 tusen där eller någonting sånt. Så det är ju liksom så här. Vad tycker du då? Snygga. Mm. Det är därför jag inte gillar Fila. För att Fila är ju typ en wannabe-modell av det här. Mm. Så här chunky. Okej. Okay. Jag älskar Balenciaga skor, men alltså jag blir så här ledsen varje gång jag ser någon med det. För att jag tänker bara så här, fy fan för dig. Som har råd med sådana snygga, dyra skor. Fast de har antagligen bara använt alla sina pengar på dem. Mm. Det är lite så här. Det är sant. Why would you do that? Yeah. Why though? Men det är typ något vi kommer göra i framtiden. Mm, antagligen. Vi är för rika. Kolla, det finns liksom väldigt många coola typer. Jag bryr mig inte. Alltså jag har, oh my god, jag har så många gånger tänkt på det, bara ska jag köpa ett par, och sen bara nej. Alltså skor, kan, alltså jag skulle det är inte, så snyggt. Ja, men jag skulle inte kunna köpa ett par skor till 8000 och sen tänk, alltså jag skulle få så mycket ångest. Att gå med dem liksom. Ja, för det första, alltså jag är alla så dålig på det bara. Ja, och jag hade bara så här, vad heter det? Alltså jag är så dålig på att ta hand om mina skor. Alltså varje gång jag har ett nytt par skor, de är så smutsiga efter bara en vecka. Så jag skulle inte kunna göra det faktiskt. Nästa är midjeväska. Vad är det? Är det så här fanny pack? Ja. Jag är trött på det. Ja, jag gick med det i Disney en ja, men. Grön, men det är liksom så här mer för, vad heter det? Resor. Ja, och att vara bekväm. Men det är så här, så här, det är ingen outfit liksom så här. Nej, alltså, det brukade ju vara det för. Ja, folk gick ju liksom med dem så här. Och alltså jag tyckte det var snyggt på den tiden. Men alltså ni vet, när en trend har varit en trend ett tag och det kommer nya, det så tröttnar man så jävla mycket på de gamla trenderna. Så jag är så trött på det. Jag tycker det är kul. Ja, men min farmor rockade. Ja, jag har en Gucci midjeväska som är där. Alltså jag brukar ha en Puma och sen så fick jag den här. Ja, du fick den nu på förstår. Ja. Och den är jättesnygg, men jag har typ använt den en gång. För att min midja är inte så här jävla. Min är. Eller jag skulle kunna få på mig den. Men alltså, när ska man ha en sån här väska? Det är det jag känner. Den ser ju så flexigt ut. Alltså jag vill inte flexa på alla, så då mår jag skit. Alltså så här, jag gillar ju att sticka ut. Men alltså det finns ju gränser liksom. Okej, vi ska ta en snabb paus nu för att äta middag. Ses om typ en sekund. Jag vet ärligt inte vad mitt problem är, men jag blöder näsblod varje dag nu för tiden. Och det är så här, varför gör min kropp så mot mig? Jävligt osyst, enligt mig då, men ja. Hej igen allihop, så nu har vi käkat middag som ni kanske ser. För att det är så jävla mörkt ute. Trodde du jag skulle säga att du var fet i ansiktet? Mm. Nej, men jag tänkte att vi bara tar typ ett par trender till. Och sen gör vi hellre en del två. För att... Alltså helt ärligt, jag gillar långa videos, men liksom för långa videos är tråkigt. Så jag känner att vi vill inte göra den så lång, för den är redan ganska lång. En trend till som jag såg var mom jeans. Och mom jeans, verkligen. Vi måste visa det. Jag undrar varför det där hände varenda gång. Hej. Okej, grejen är att jag gillar inte mom jeans. Men jag tror det är för att jag gick med... är trött på mom jeans. I sjuan så började jag med att gå med sådana mom jeans från Primark. Hon hade så bra stil på det och du förstörde det. Det hade jag inte. Jo!
Jag tyckte det. Nej, jag hade ett par byxor du gillade och det var det. Nej, du hade bra stil. Nej. Men jag tyckte det. Det var liksom kläder från Primark. Ja, och jag tyckte att du stylade det bra. Alltså, ljuden petar upp här. Det var ett par militärbyxor från Topshop du gillade. Och det var det. Men vit hoodie liksom. Det var då. Och då bara du hade massa jeans också. Nej. Jag tyckte i alla fall att jag hade bra stil för. Jag tyckte du hade bra stil för. När då? I USA. Ja, för att jag kunde gå i sommarkläder här. Ja. Jag kan liksom inte gå ut, och plus att jag hade en väldigt fin kropp. Jag har ju fortfarande alla de kläderna. Men du skulle se, jag har ju fortfarande det. Ah, ja, i alla fall, mom jeans, det är typ så här. Ja, alltså, det beror på hur du stylar det helt enkelt. Det är typ så med allt. Man måste gå med mom jeans ibland, för att det blir så här för mycket av en grej annars. Killar med pösiga jeans. Ja. Nej. What the fuck? Alltså det beror på vilka typer av pösiga jeans, men liksom så här snygga jeans från typ, jag menar så, ni vet, Monkey och liksom, jag vet inte vart killar köper sina kläder, men liksom ni vet vad jag menar. Alltså e-boy style, fast typ inte. Vad fan heter den stilen ens? Det är ju softboy? Kanske? Jag vet inte. Jag har inte, det är ingen här som går med, så jag vet inte ens, men nej. Jag tror att jag gillar inte. Jag gillar det. But then again, alltså jag har ingen typ av kille. Alltså när det kommer till stil på kläder eller någonting. Fast typ, alltså killarna som bor här som vi bor. De har ju liksom verkligen den värsta stilen någonsin. Så allt annat än det är liksom bra. Men om du går, typ så här, killarna där vi bor. Här, eller här som vi bor. De går liksom kanske så här Levi's tröjor som det verkligen står Levi's här jättestort. Kan någon berätta för mig varför jag först säger Levi's och sen fucking Levi's? Alltså... Jag är så dum. Förstår du vad jag menar? Och sen typ så här fila med jättestort fila. Vad heter det? Box logo shirts typ. Eller hoodies. Och jag tycker det är det fulaste som finns på denna jord. För att det betyder verkligen att du har ingen stil. Och du tror att du bara kan man köpa. Man det simplaste som finns. För att liksom bara. Jag är safe med den här tröjan. Ja. Alltså så här, bara men, visa att okej, jag har ändå råd med de här kläderna. Men du har ingen aning vad du håller på med. Det är så det du visar. Att liksom du vill passa in med trenderna men samtidigt du har ingen stil. I alla fall, om ni märker att jag typ inte har någon energi så är det alltid för att efter middag så blir jag alltid så här trött. Jag vet inte vad det är. I alla fall när jag äter soppa för att det är så varmt så man blir så här. My bad. Okej, nästa är, alltså verkligen alla skriver Acne-mössa och rutiga jackor för att det var liksom de största trenderna i år. I guess. Okej, någon skrev typ oversized kläder. Jag tycker det är så snyggt. Så här, oversized tröjor speciellt. Men typ, alltså, jag älskar när någon har typ gymtights. Och sen en oversized tröja. Det tycker jag är så snyggt. Alltså, när man har så här, i alla fall om någon liksom har så här tajta kläder på botten och så oversized uppe. För då ser man så liksom tränad ut. Typ, ett set med typ så här baggy mjukis och baggy tröja som matchar och ser så här. Då ser man så fresh ut. Ja. Liksom, jag älskar, vad heter det? Tie-dye nu. Så liksom ett sånt sätt. Det är perfekt. Jag skrev Uggs. Jag tycker det är snyggt. Bethany Mata. Alltså grejen är att det är snyggt. Men fan. Du det beror också. Det, eller? Jag hatar. Det är ju djur. Alltså. Ja, jag menar så jag bryr mig inte. Alltså jag är såhär. Jag är ju liksom pescetarian. Men jag bryr mig inte. Alltså såhär, jag kan inte så här gå runt och tänka på allt bara. Är det här gjort av någonting med något djur? Alltså såhär, jag kan inte vara så galen. Jag tycker det är sämre. Det är bara att jag inte vill äta ett dött djur. Förstår du? Jag tycker det är sämre att liksom skjuta ett djur och sen ta dem kind. Det tycker jag är äckligt. Nej, det tycker inte jag. Sorry. Men du tycker det är konstigt att äta det? Det tycker jag. De är mysiga, ska jag säga. Ja, fast jag gillar inte de korta. Fast mamma har dem, så jag lånar typ hennes hela tiden. Men jag tycker inte de är snygga. Jag tycker såhär medellånga är snyggast faktiskt. Okej, vi tar den sista nu då, för att den här videon börjar bli lång. Dr. Martens skor. Ja, jag tycker de är snygga. Det beror helt på vem de sitter på. Det är coola jeans. Och såhär. Men alltså grejen är typ en cool jeans. Dr. Martens, okej, jag har två par. Jag har ett par som är såhär vanliga boots, såhär ganska korta. Och så har de såhär fluff inuti. Så de ser liksom inte ut som de typiska Dr. Martens. Och de, alltså, de är snygga. Men man kan typ inte ha så här, du vet såna där stora, alltså så här, vad heter det? Du vet såna här stora pösiga jeans som jag brukade gå i för från Junkyard. Ja, så de, lång, ja, och de tycker jag väldigt mycket om att gå i. Det är typ de enda jeansen jag gillar att gå i. Och det går inte att ha det till den. Man måste typ ha skinny jeans för att eller så här, tights för att det ska se bra ut, tycker jag. Till mina boots. Inte till de där vanliga Dr. Martens. Men alltså det är det som är grejen, de är svåra att styla tycker jag.
Dr. Martens. Fast jag vill ha ett par, men de är jävligt dyra, är de inte? Typ 2000? Ja, över typ det tror jag. Jag vet inte, men jag vill verkligen ha ett par vita Jaden Dr. Martens. De är så snygga! Ta och gilla videon om du gillar den. Och prenumerera på kanalen om du är ny. Så älskar jag dig extra mycket. Och följ min Instagram. Som sagt, jag har två stycken. En privat och en vanlig. Följ båda så ni är jättesnälla. Det var egentligen allt. Och vi hörs med nästa video. Hejdå!